Hej allihopa, Mattias på tidningen Vego här. Nu ska jag grilla och det blir fantastiskt goda grillspett med tofu och bara tre ingredienser i marinaden. Till det en fantastiskt god coleslaw med sriracha mayo. Så att den är knaprig, lagom het och sen har vi lite sesamfrön och annat gott i den. Så här gör du det. Jag tänkte börja med tofu för den ska få lite tid att marinera. Och här har jag 400 gram fast tofu. Den ska jag tärna i ganska stora tärningar. Och sen lägga ner dem i dubbla plastpåsar. Och att de är dubbla det är bara för att marinaden inte ska rinna ut ifall det är något hål eller så. Blanda ihop följande i en skål. 1 deciliter färdig barbecuesås. 2 matskedar jordnötssmör. Och 2 matskedar ljus sojasås. Marinera nu tofun i kylskåpet i minst 30 minuter, helst över natten faktiskt, för att det ska smaka så mycket som möjligt. Nu ska jag göra det bästa tillbehör till grillat och det är en krämig, lagom het, väldigt krispig coleslaw med sriracha mayo. Jättegod! Häll ner följande i en skål. 500 gram tunt strimlad vitkål. En morot som du har rivit grovt. Och en gul lök som du har skivat tunt. Dags för dressingen och då blandar du ihop följande i en skål. 1 deciliter av Rydbergs sriracha mayo och den är helt ny för säsongen. Det är en jättegod majonnäs smaksatt med lagom het chilisås. Perfekt grillat, perfekt att doppa pommes i och perfekt att ha i kalla såser som den här. 1 deciliter naturell yoghurt. 1 tesked dijonsenap. 2 teskedar äppelcidervinäger eller vitvinsvinäger. 2 skedar socker eller råsocker eller agavesirap, vad du nu gillar. 1 matsked rostade sesamfrön. 1/2 deciliter finhackad koriander. Blanda ner dressingen i kålsalladen och smaka av med salt och peppar. Trä upp den marinerade tofun på grillspett och sen grillar du några minuter på varje sida så att de får bra med färg. Recepten på de här tofuspetten och den krämiga och lagom heta coleslawn, det hittar du på vegomagasinet.se.